Jaha, god morgon. Klockan är kvart över nu så jag börjar prata. Jag kommer att spela in det här också och lägga ut det på YouTube sen så att de som har missat det kan titta på det då. Det har inte kommit så många än men vi får väl se om det ansluter några ytterligare så småningom. Välkomna till den här Zoom-frågestunden nu. Och jag har inte förberett någonting som jag ska säga utan ni får fundera på om ni har några frågor och vill ställa dem så ska jag försöka svara på dem. Så jag sitter tyst här och väntar. Ja, nu fick jag en fråga här. Frågan är, kan två entiteter i ett samband ha samma attribut? Vi ska se om jag fattade rätt här. Att det handlar om någonting i den här stilen. Att här har vi en entitetstyp. Båt till exempel. Och där har vi en annan entitetstyp, fisk. Och båtarna tänker vi fångar fiskarna. Varje båt kan fånga många fiskar. Och en fisk kan bara fångas av en båt. För sen är den fångad då. Och om frågan var att kan man ha samma entitets eller samma attribut på det här viset. Att både båten och fisken har nummer som en nyckel och sen ett namn. Var det det som var frågan? I så fall så, ja det går alldeles utmärkt. Men jag vet inte om det var det som jag fattade frågan rätt där. Okej, okay, ja, nej men det går jättebra. Ja, jag inväntar flera frågor. Nu kom det en fråga till här. Kan man dra streck från både fisk och båt till samma namn alternativt nummer utan att de har samma namn respektive nummer? Eller måste man göra två olika streck som du gjorde nu? Ja, jag tror tanken, frågan var att om bägge har namn då kan man ha en gemensam. Låt oss säga att både båtar och fiskar har vikt. Kan man då göra på det här viset? Jag tror det var det som var frågan. Och ja, nej det går inte. För man kan ju kanske förstå vad som menas då. Men då skulle det kanske tolkas som någonting konstigt att de ska ha samma vikt eller något sånt där. Men nej, det där är inte rätt sätt att göra det på. Utan då får man skriva en vikt här och en vikt där. Man kan ju om man nödvändigt vill ha det gemensamt göra en entitetstyp som heter vikt. Och sen så kan bägge då kopplas. Men det är en lite konstig lösning för att jag skulle väl rekommendera att man bara gör vanliga enkla attribut av det. Så jag tar bort den där. Så. Ja, det har inte kommit några frågor nu på ett tag och vi behöver starta om vårt internet här. Så jag tar och stänger av mötet för idag. Tack för idag och slut för idag.